Ja, mitt belysningssystem här nu. Tittar vi på System Browser och på den här nummer 2 så ser vi att alla de här lamporna är ihopkopplade. Även en hel del uttag och en strömbrytare. Jag ska lägga till en trappomkastare också. Jag gör det genom att gå till Systems och Device. Vi går till Properties och så väljer vi den som heter strömbrytare. Dosa, trapp, enkel. Den tar vi. Den kan vi placera in här någonstans. Och då ser vi att den har en annan symbol. Det här är symbolen för trappomkastare. Så, vi lägger den rakt ovanför vår här vägguttag. Och vi kan flytta ut symbolen lite genom att välja 3 där. Så. Den ska också finnas med i kretsen. Så vi kan ställa oss på 2 igen. Och följa Edit Circuit. Så lägger vi till den här trappomkastaren. Så bra. Nu skulle jag vilja rita alla de här trådarna. Och när jag klickar på 2 här i mina system. Och så här, om vi kan få fram den här. Jag ska försöka skapa de här trådarna nu då. Där har vi. Där kommer det upp en längst upp här som heter ArcWire. Då klickar vi på den. Så kommer den att skapa symbolen för den här trådan. Hur ska det se ut nu då? Jo, här har vi ju ritat den som går till elcentralen och jag vill flytta den så att den går till kopplingsdåsan där. Så jag visar att elcentralen den är kopplad på direkt till kopplingsdåsan. Sådär. Så någonting, kan vi ta det? Så. När den har gått från kopplingsdåsan och strömbrytaren som finns här så ska vi ta och justera kablarna här så att de går först till den första lampan här ute. Så den börjar från min strömbrytare och sedan till kopplingsdåsan, sen vidare till alla lamporna. Sådär någonting. Så vi kan tänka oss hur det ska se ut. Vi vill också rita en sån här wire ifrån min trappomkastare för att visa att den går till min strömbrytare. Sådär någonting. Nu har jag gjort en anvisning för det också. Så. Nu ser min elritning bra ut.